fortsätter här. Nästa talare är Nicolas Smith, som är filosof förstås, som alla är, och är verksam vid Södertörns högskola. Hej allihopa! Jag ska prata om kroppen, kroppens fenomenologi hos Husserl. Kroppen är det mest självklara av allt. Det vi alltid liksom har med oss när vi tänker komplicerade och djupa filosofiska tankar. Men som vi inte ägnar någon större uppmärksamhet åt. Den stör oss när vi behöver fortsätta att tänka med sina envetna krav på mat och dryck och allt annat vad det kan vara. Ända tills den helt sonika stänger ner och vi finner att vi har somnat. Precis när det hela nästan var färdigt. Det är därför kanske inte så konstigt att filosofin till stora delar har undlåtit att föra in kroppens dimensioner i tänkandet som annat än ett hinder att övervinna. Vår egen kropp är också ofta det enda som vi har kvar, som vi har någon egentlig makt över. Och eftersom resten av världen tycks fortsätta sin gång oberoende av vad filosoferna kommer fram till, så bestraffar vi våra kroppar genom att låtsas som om de inte fanns. Det har länge antagits att det var först med de senkomna, det vill säga Sartre och Merleau-Ponty, som kroppen blev föremål för fenomenologisk analys, och att Husserl på grund av sin kartesianism vare sig förmådde eller ens var intresserad av detta tema. Så förhåller det sig nu inte, och i själva verket förutskickar Husserl många av de analyser som finns i deras verk. Ända sedan det som gäller för fenomenologins själva genombrottsverk, Logiska undersökningar, som publicerades samma år som Freud gav ut sin drömtydning och samma år som Nietzsche slutgiltigt gled in i det dödsrike han gradvis närmat sig de sista åren, har den kroppsliga närvaron gjort sig gällande som ett centralt tema för Husserl. Till en början gäller detta dock endast för Kingens sätt att visa sig påtagligt, in the flesh, Leibhaft, som är Husserls uttryck för det här. Han använder det här uttrycket Leibhaft för att markera skillnaden mellan en verklig fågel som man har i handen och de 10 fåglar som antas finnas någonstans ute i skogen. Så det är distinktion av det sätt på vilket saker och ting visar sig. Så det som är Leibhaft, det som är givet in the flesh, det är det här vattenglaset för mig och inte det vattenglas som jag minns från min barndom och så vidare. Men bara några år senare handlar det allt mer om själva medvetandets manifestation som visar sig vara avhängig den kropp det hör till. Kants transcendentala jag, som ju onekligen hade något eteriskt över sig, åtminstone som det presenteras i första kritiken. Jag citerar, detta jag, eller han, eller det, tinget, inom parentes, som tänker, är det transcendentala subjektet lika med X. Slutcitat. Det har hos Husserl, så att säga, landat i sin egen kropp. För Husserls del var kroppen inte någon primär och självklar utgångspunkt för filosofin. Snarare var det en början en insikt i att kroppsligheten är något som man måste tematisera som en nödvändig del i en varseblivningens filosofi. Men till en början knappt mer än som ett bihang till denna. Senare, efter framförallt 1920-talets omfattande arbete med att tänka om och fördjupa fenomenologins förutsättningar och metod, kommer kroppen att utgöra en väsentlig aspekt av den transcendentala fenomenologins själva grunder. Det primära syftet under de här omarbetet under 20-talet är att omtolka det kartesianska spöklikt tomma jaget som finns i de tidiga skrifterna till en levande kropp där rationalitet och fria infall, drifter, fantasier, historia och traditionen samverkar och lagras i medvetandets kött. Det samlande begreppet för detta förkroppsligade ego blir under 20-talet det konkreta jaget eller monaden. En grundtanke i Husserls analyser av sinnlig varseblivning är att även när ett föremål ges direkt för ögat och inte ett minne eller en fantasi och således är Leibhaft för oss, så kan det endast ges som en avskuggning av sin helhet. Vi ser inte undersidan av bordet. Objektet överskrider alltid sitt framträdande. Det finns alltid mer än det som visar sig.
Jag citerar: den yttre varseblivningen är ett konstant försök att uppnå något som den av själva sin natur inte är i stånd att fullborda. Den bär således en väsentlig motsägelse inom sig. Slutcitat. Det är från öppningen av hans föreläsningar om passiv syntes från 1926. Det här är nu inte en brist som uppkommer på grund av faktiska empiriska begränsningar i vårt seende, utan svarar enligt Husserl mot världens ontologiska struktur. Att vi ändå vet att bordets undersida finns där, det beror lika mycket på denna egenskap hos världsliga föremål som på det faktum att vi är förkroppsligade subjekt, det vill säga på vår förmåga att röra oss i rummet och inte ha nya perspektiv. Det är tack vare kroppen och dess förmåga till rörlighet, både i rummet och i sig själv, som vi kan möta världen och överhuvudtaget ha erfarenheter. Det kan man tycka att det låter banalt, liksom det vi ser för att vi har ett öga, och det är så att det finns en banal och en mer komplex förståelse av det här påståendet. Så vi befinner oss nu i lite av ett vägval här, alla är trötta och... Men jag tänkte jag kör på lite längs båda vägarna, både den banala och den. Min kropp är den absoluta nollpunkten i varje erfarenhet som jag gör. Jag är liksom mitt eget origo i det koordinatsystem som världsupplåtandet utgör. Vad jag än gör, var jag än befinner mig, är det liksom alltid rätt för mig och min kropp att ropa här. Men egentligen är det missvisande att tala om detta första här i termer av ett koordinatsystem, eftersom det handlar om erfarenhetsskikt som föregår konstitutionen av det objektiva rummet. Och det är här som fenomenologins anspråk på att lyfta fram ett erfarenhetsbegrepp som föregår det naturvetenskapliga tematiserandet av världen visar sig. Ett erfarenhetsbegrepp som inte är en erfarenhet i vanlig mening, där ett subjekt erfar ett objekt, utan som mer har karaktären av att utgöra ett första framträdande av något från någon. Tanken här är alltså att objektets identitet är något som först etableras genom en mångfald av erfarenheter från olika perspektiv, vilket i sig förutsätter min kropp som en i rummet rörlig kropp. Den kan böja sig, titta under, gå runt och så vidare. Men det handlar också om den inre erfarenheten av att röra ögonen, av att känna musklernas rörelse inom kroppen, steget mot gatan och så vidare. Det vill säga en slags passiv kroppslig självaffektion som Husserl här kallar för kinesteser.